en kontoinnehavare i Handelsbanken. Över för krediter till Swedbank går det inte till så här. 1000 kronor överförs inte direkt till Swedbank. Här går det till. Handelsbanken växlar krediten till centralbankspengar i sin lilla pöl av riktiga pengar och ger den till Swedbank genom Riks. Handelsbankens lilla pöl av centralbankspengar minskar således med 1000 kronor medan Swedbanks lilla pöl ökar med 1000 kronor. Sammanfattning. Banker ser inte vara dras falskmyntade krediter som pengar utan kräver riktiga centralbankspengar av varandra vid transaktioner från ett konto till ett annat.